Hej och välkommen tillbaka till en Gärdefors garage video här på YouTube. Om du inte prenumererar så kan du passa på att göra det på en gång. Det skulle uppskattas väldigt mycket. Det kostar ingenting. I alla fall, här var vi i Hofors på bilträff och vi ställde ut våran Ford. Vi stod i vårat lilla bås där och sålde dekaler, träffade folk och gick och tittade på bilar. Så jag gav Johannes kameran. Han gick och filmade lite bilar och grejer, så det var inte så mycket vloggande. Men jag tänker jag slänger in lite musik och lite klipp på bilarna som var där. Sen tar vi Forden och hakar på cruisingledet en sväng. Och precis då kommer polisen också. Så ja, det var en trevlig dag. Här kommer allting. Så sitter det en rotor, en trekant. Det är inte 9.45, det är typ 9.45. Super, det är 9.45. Wow! Skräp! Ja, nu har vi stått här i Hofors typ hela dagen, sålt lite kepsar och dekaler och grejer på någon sån här bilutställning. Det var riktigt kul för det dök upp mycket folk fast det var dåligt väder. Som vanligt så står vi och byter däck för vi kan inte hålla oss längre. Det är cruising här idag så ja, det skadar väl inte att köra en liten repa kanske. Vi får se, vi har inte så mycket mönster på däcken men någon sväng lär det bli. Det blir alltid. Ja. Det är vi glada för. Natten lång. Ska vi åka upp och typ ställa oss bredvid cruisingledet så vi kan sitta och titta på lite bilar, så vi tar Forden. Det är så här, jag har tagit körkort precis, men jag vågar inte vända min bil, så han som dricker får göra det. Vi fick för oss att vi skulle ställa oss högst uppe på mitten på den största kullen vi kunde hitta. Och den här bilen, den är inte låg. Och jag vågar inte ha sönder. Jaja. Bra jävla space här i alla fall. Thank you.
YouTube, prenumerera på Gärdefors garage nu. Ja, nu så att vi är i Hofors på cruising. Sebastian är full och leker med pistoler. Och jag ska köra ikväll, det suger. Ja. Ut och burna ska vi nu. Slagsmål, burn, någonting. Det var 5 minuter sedan vi såg polisen, så det är fritt fram. Han är full han. Welcome, I just auto-swapped it to get I can fuck your dudes while we did automatic swap on it. I can fuck your dudes while I auto-swap. Kallar vi de där fälgarna? Vad är det för typ av fälgar? Det är aluminuminumfälg. Yeah! Aluminuminuminuminumfälg. Jävla D24, fy fan vad gött. Ja, kolla våra bror. Här är V87. Vroom. Vilken jävla D24. Det är ingen oljeläcka jag längre. Vad bra. Vänta, vi läser här. Där vart det mycket bättre. Nu så har jag putsat bort allt jävla skit. Isak! Isak! Hej kameran! Har du fått bära mig hem om jag ramlar och du? Nu tävlar du! Vem? Ja, det är jag då! Large control. Oj, satan! Fick du det där på film? Ja! Lärare Sebbe här. Ja, fan vad smart du var. Ikväll så dricker vi Mariestad Export. Vad smart du ser ut, va? Ja, det är smart. Här, smaka. Prenumerera på Gärdefors garage. Likea, kommentera, det tycker vi om. Jag är jätteful i såna här brillor.